Allt för tydligt, skrämmande tydligt, hör vi de spanska krivadernas skrällar. Jämmer i vinden, gråter regnet, bryter freden i tigande kvällar. Mitt ibland självtillräckliga stater tvingas människorna bittert lära. Jorden har krympt och blivit liten, aldrig var hela Europa så nära. Ur den oändliga horisonten sluter sig rummet trängre och trängre. Snart nog när våra barn har vuxit finns inga gömslen avstånd längre. Ångestfullt med läpparna slutna önskar vi lycka åt deras framtid. Barn, vilkas ögon har drunknat i fasor, växer att bli deras skugg och samtid. Peståårhundraden, farsortstider, vältrar sig än en gång över landen. Giv att vi en gång må bestånda när det gäller vår hälsa i anden. Skräck och hat och vilddjurets fradga smyger på som pestgift över sinnena. Den kan tacka som munnarnas läka något sår bland de svåraste minnena. Tak över huvudet, skydd mot kölden, brödet som lindrar den nakna nöden. Värmen i handen, ljuset i rösten, detta är vapen i kamp mot döden. Allt det som ringar kring stenen, de sprider sig ut över vattenytorna vida. Ingen kan veta hur långt han räcker, blott att han kämpar på livets sida.